Mycket varmt välkomna ska det vara till en ny video på min kanal. Vi ska ha riktigt, riktigt kul idag. Vi ska nämligen gå igenom ett ämne som ligger mig mycket, mycket kärt sedan många år. Och det är fotbollströjor. Mer om det alldeles strax, för att innan vi sätter igång så ska jag bara påminna er om att min FIFA 13-karriär med Hibernian har återstartat igen efter ett sommaruppehåll. Och det var ett nytt avsnitt i måndags, nytt avsnitt också nu på fredag och hela vägen in i november kommer vi att hålla på. Så in och prenumerera för att inte missa det och kika in de avsnitten, de ligger här uppe i en spellista samlat prydligt och dylikt. Mycket mäktiga grejer på gång i den serien kan jag säga. Men vad som är än mer mäktigt, det är det här. För att det där är en samling med fotbollströjor tillhörandes mig. Jag hade ett väldigt stort intresse när jag var liten för fotbollströjor. Mellan sådär 4 och 12-13 års åldern ungefär så köpte jag väldigt många och fick en del. Och i olika slag. Och de är alla samlade här nu, eller de flesta utav dem i alla fall. Och vi ska reda ut allting i den här videon som jag ser fram emot att göra. Vi ska kolla på de här tröjorna, prata lite om tröjan i sig, spelarna och min relation till dem. Lite spontant för mig, för jag har inte sett dem här på väldigt många år nämligen. För att de här lades undan i samband med en flytt för 11 år sedan. Och jag har haft tillgång till dem hela tiden, men jag har bara inte tänkt på dem. Så de har legat undanskymda sen 2009. Så kom jag faktiskt att tänka på dem nu i somras och tänkte att det vore kul att göra en video på detta temat. Att jag bara sitter och pratar om dem, så det ska vi göra nu. Och jag tror att det kommer bli oerhört kul faktiskt. Och jag sitter och gör den här videon i den senaste fotbollströjan som jag köpte. Jag tror att det är 2 eller 3 säsonger sedan som Toro spelade i den här tröjan. Det är köpt från Granata Store. Det är alltså deras shop i Turin, en fullt äkta version. Och det är ju långt ifrån alla de här. Kan vi ju säga rakt upp och ner att det finns några som är köpta på de ja, mest icke-äkta sätten som går på shoppar i Alanya och ställen i Sverige också säkert. Men det finns några guldkorn i den här samlingen som vi ska komma till alldeles strax. Så vi tar väl helt enkelt och går igenom varje tröja för sig. Så får vi se hur länge vi håller på. Välkomna! Vi tar den här först. Jävlar. Jag ska ställa här nu. Ja. Jag kollade igenom dem i all hast häromdagen när jag packade om dem. Så att jag har inte studerat dem här på, ja, som sagt, över 10 år då. Men här är den första och det är en Milan-tröja. Rui Costa. Så här ser den ut och då kan vi notera här bak så står det Copia non conforme all'originale. Det betyder att den är superfalsk. Men det skiter jag i, den är ju lite smårolig. Men jag har ingen jätterelation till den här, jag kommer inte ihåg den sådär jättemycket. Minns inte att jag har använt den sådär våldsamt mycket. Jag tränade ju alltid de här när jag spelade fotboll med min moderklubb Vetlanda FF som vi har en tröja med här alldeles strax. Så då hade jag nya, eller inte nya tröjor varje gång, men jag hade väldigt många olika som jag alternerade mellan. Och det var en som jag minns inte att jag har haft den särskilt mycket. Här har vi en klassiker, faktiskt. Jag vet inte ens vem han är. Det är en grekisk tröja, den är köpt i Rhodos 2002. Och det här är, jag vet inte vad han heter i förnamn, men han heter Georgatos, eller Georgatos i efternamn, givetvis köpt på någon form av shop, ja, någon original står det här. Men jag kommer ihåg att vi frågade i butiken, vad heter den här snubben nu? Vad heter han? För det är ju deras alfabet där. Så jag förstår ju inte, jag var 9. Jag vet ju inte vad det här är. Men Georgatos, så det glömmer jag aldrig. Jag tror att vi har en till på samma tema här sen. Som är lite större spelare. Men han heter Georgatos, jag ska se vad han heter för honom. Han heter Grigoris Georgatos. Han gjorde 35 landskamper för Grekland, spelade i AEK och Olympiakos och en del Inter också. Men flest matcher i Olympiakos. Så det var han, det är hans tröja. Här har vi en lite intressant rackare. Det här är Bayern München med Bastian Schweinsteiger på ryggen. Och jag tror att den är från 2005. Jag vill minnas att jag gillade honom mycket när han kom fram i EM 2004 var han med lite grann. Sen var han med i tyska för-VM-laget, eller EM 24, 2004. Och så var han med i för-VM 2005 också. Och då tror jag att jag hittade den här tröjan. Jag vill minnas det, att jag hittade den här tröjan någonstans i någon shop där i Alanya var det också. Så att då köpte vi den här guldtröja som jag använde flitigt, minns jag. Och det är ju en av de senaste jag köpte faktiskt. För att om vi ska prata årtal också så kan vi väl säga att de här är mellan 97
och 2006 tror jag är, mellan den 10-årsperioden där så är de här tröjorna ifrån. Det här är en snubbe jag inte kommer ihåg ens. Det här är Inter. Den är snygg den här tröjan, till att börja med. Men här har vi Ockan. Och vem fan är Ockan, tänkte jag, när jag packade ner den här tröjan. Här har vi P-et i Pirelli, har för övrigt försvunnit här. Men Ockan är, nu kommer jag inte ihåg vad han heter. Buruk heter han. Ockan Buruk. Spelade i Galatasaray och Inter. Och den här är ju då gissningsvis från 2001 eller 2002. För då spelade han Inter. Jag kommer inte alls ihåg var den är ifrån eller varför jag ville ha den eller något sånt där. Men den har jag i alla fall. Oh, här har vi två riktiga klassiker som kommer. Vi kan ta... Den här är ju lite rolig, kan jag tycka, att ha. Det här är Juventus. Jag sitter i en tårtröja och är stolt över en Juventus-tröja. Det går inte. Men strunt samma. Den här är ju då tillhörandes den här killen. Så låt oss gissa att det är 2001 kanske. Eller när gick han dit? Ja, jag tror att det är 2000 eller 2001 är den här ifrån. Zidane var ju min absoluta favoritspelare. Jag hävdar alltid jämt att han är världens överlägset bästa fotbollsspelare. Genom alla tider. Det går inte att diskutera det. Den här använde jag något fruktansvärt mycket. När jag tränade fotboll på Vitalavallen. Här har vi en av de senare faktiskt. Det kan nog vara en av de absolut sista jag köpte. Det är Chelsea. Och den är köpt, tror jag, i London. Jag är ganska säker på det, för vi var där då. Och kollade på Chelsea. De mötte Watford och han med 4-0. Då bara var... Alltså det, den säsongen han gjorde där i Chelsea var helt sanslös. Jag har ingen jätterelation till den här tröjan. För att då var jag... Vad var jag då? 13. När jag köpte den här. Och det är bland de sista som jag köpte då, som sagt. Så ingen sådär... Det finns tröjor jag har mer relation till. Men då bara otrolig spelare som jag tyckte fruktansvärt mycket om. När han var som bäst i Chelsea. Och så var det den här då, ja. Det här är den minsta jag har, tror jag. Det här är Lars Ricken. Kanske ni inte vet vem Lars Ricken är, men han är ju väldigt stor. Han har faktiskt avgjort en Champions League-final 97, tror jag. Han var 18 bast. Och blev ingenting sen, men han har avgjort en Champions League-final och jag har hans tröja. Och det är asmäktigt. Borussia Dortmund. Jag tror att den matchen spelades väl i München. Och han avgjorde då. Mot Juventus. En tröja jag alltid varit stolt över att jag har den. För jag har aldrig sett någon gå runt med en Lars Ricken tröja. Vilket inte är så konstigt. Och här har vi den andra greken då. Vad fan heter han nu då? Han har något kort förnamn. Nikolaidis heter han i alla fall. I AEK Aten. Precis samma variant. Jag tror att den är köpt på samma period som jag köpte Gyorgatos. Och som jag också gillade väldigt mycket. Jag tyckte det var kul att ingen kunde se vad spelaren hette. Jag vet inte varför jag tyckte det. Jag ville väl sticka ut på något sätt där. Men vad heter han nu? Han heter något... Demis Nikolaidis heter han. Just det. Gjorde 125 mål på 189 matcher i AEK Aten. Den är från 2002 också. Och här har vi en turkisk landslagströja. Den är väl också från den här tiden. Det här är Hakan Şükür. För övrigt, den här nummerstilen med... Alltså, den är ju väldigt mycket 80-90-tal. Den nummerstilen tycker jag att den borde återanvändas på alla plan. Den är så jävla snygg alltså. Tröjan i sig, ja, men gillar jag ganska mycket, minns jag. Jag gillar alla mina tröjor, tror jag. Men den här var absolut en favorit under en viss period. Gissar att den är köpt 2001. Fan, hur många har hunnit med? Vi har jättemånga kvar. Det här kommer ta tid. Men det kanske det får göra då. Vi har, nu ska vi se, den här. Ja, den här, ja, just det. Raul i Spaniens landslagströja. Den är ju ganska snygg sådär. Jag tror att den är från 2004 eller 2003. Men den här var rätt stor, kommer jag ihåg. Jag skulle nog få plats i den nu. Det var kanske inte så konstigt att jag inte hade någon jätterelation till den, eftersom att jag får plats i den idag. Så att när jag var 12 kanske inte det var så konstigt. Men ingen jättefavorit det här. Kommer heller inte ihåg var den köptes någonstans. Det gör jag inte med den här heller. Det här är, jag tror att det här är den tidigaste som jag fick. Det kan vara att den här är köpt till min bror också. Det här är alltså Romario. Den här måste vara 95. 95-96 någonstans. Måste den här vara ifrån. Och den sticker ju ut lite grann. Gör den ju, min sagt. Men den är jävligt cool den här, tycker jag. Och en av de äldsta. Som jag hade i alla fall. Eller tidigaste som jag hade. Men jag kommer inte ihåg var den är ifrån. Och det var väl för att jag inte var så gammal då. Det här är ingen fotbollströja, men den är bara med i samlingen. Ferencváros, ungen. Som slog ut Djurgården i Champions League-fallet. Köpte i Budapest 2005, tror jag. Hardcore Ferencváros sedan 2005. Nej, jag vet ingenting om klubben.
Apropå grönvitt då, här har vi ett lag till. Och här, den här tycker jag är, den här är god alltså. Även om mitt lag i Skottland givetvis är Hibs, så är ju det här ändå en riktigt mäktig tröja. Från 97 står här Scottish Premier League Champions 97-98. Och också en jag använde fruktansvärt mycket. Den var cool den här tycker jag. Mycket fin tröja. Här är någon jävla brasiliansk landslagströja som inte är så gammal. Jag tror att den är 2003 eller 2004. Eller det är inte ens en fotbollströja. Det är en vanlig piqué. Men den, jag kommer inte alls ihåg var den är ifrån. Så jag tror vi skiter den. Så här ser den ut i alla fall. Jag har säkert använt den en del. Apropå grönvitt då har vi den här 2002. Används en del. Gamla Coop-loggan som Hammarby hade då. Då var de inte så bra just den säsongen. Då slutade de ju nia tror jag med Anders Lindroth. Den används också. Mycket flitigt. Och här har vi ju, det här är den äldsta tröjan. Det är till och med den här gamla Adidas-loggan här. Det här är Man United. Ingen aning om vilket år det är, men den är ju uppenbart rätt så liten. Men så här ser den ut i alla fall. Det här, jag vet inte var den här kommer ifrån heller. Men jag vet att vi har haft den. Det är en snygg fotbollströja. Alltså, även om jag inte riktigt får plats i den idag. Men den är mäktig i alla fall. Cool. Den här tröjan köpte jag efter EM 2004. Då slog han igenom. Christian Ronaldo. Det här var också... Den här grejen med en ring runt siffrorna tyckte jag var skitfult till en början. Sen tyckte jag det var asnyggt. Men nu förstår jag att de har tagit bort det i alla fall på de flesta landslagströjorna. För så snyggt är det inte. Tror den är köpt i Sverige någonstans. För att jag såg den efter EM 04. Ett mästerskap jag följde mycket, mycket intensivt. Så den tyckte jag om också. Men jag vet inte. Den är inte skitsnygg. Men den är rolig att ha för att det var precis... Han var ju 19 när han var aktuell i EM 04. Så den är lite rolig att ha också. Här har vi en... som är nästan hel. Det här är Benfica. Som... det här är nog också väldigt tidigt 90-tal. Alltså. Köpte min bror antar jag. Har också bara flyttat med i samlingen. Ingen riktig relation till den här. Men den är ju... Den är, har några år på nacken, minst sagt. Bayern München igen har vi här. Det är Ballack, tror jag. Jajamän. Också köpt utomlands i någon sån här liten butik. Använde också ganska mycket. Jag gillade Ballack. Det här var innan han gick till Chelsea. Vad pratade vi då? 2004? Ja, han lämnade... 2005 kan det vara. 2005. Den har ett lite intressant material också. Det är så här... kvadratformade grejer på den här. Den är ganska snygg, tycker jag. Användes också ganska flitigt. Vill jag minnas. Den här vet jag verkligen inte varför jag... Eller varför vi hade. Alltså, det här är Cristiano Ronaldo i Man United. Och det är inte... Jag har aldrig supportat Man United. Och jag har aldrig varit ett superfan av Ronaldo. Och det kan vara så att jag fick den här om något slag någon gång. Men den har jag aldrig använt. Ja, den här är kul. Här är samma faktiskt med ringen runt numret där. Det här är ju Sverigedödaren, EM04, ett mästerskap som fortfarande tär på mig. Men den här var snygg tycker jag. Det är en snygg tröja. Det är en väldigt snygg tröja. Och Robben i hans linda, han var väl 20 i det mästerskapet tror jag. Den tycker jag är väldigt fin den här. Jag köpte den också utomlands någonstans. Jag tror att den är 2004-2005 den här. Så den gillade jag också även om den jäckade Sverige en gång i ett EM. Vilken övergång det blir nu, apropå EM och tyskar som avgör finalen. Oliver Bierhoff, han avgjorde EM-finalen 96, numera mer känns som att han betedde sig som en bebis när Sverige vann eller förlorade mot dem där i VM. Den här var min bros faktiskt, så att jag har aldrig, han är äldre än mig, så att jag har aldrig använt den här. Eller det har jag säkert, men det är inte någon jag har någon tydlig relation till. Vad fan är det här? Alltså det här är Henri i... Alltså det är inte ens ett klubbmärke, det står Gunner här. Det är inte ens Arsenals klubbmärke. Den är från gissningsvis 0203 där någonstans. Nej. Inte heller någon jag har en relation till. Det är många här som bara har, eller många, men några stycken som bara har fallit med. Alla har använt den riktigt heller. Det här är faktiskt lite kul. Det här är en handbollströja som jag köpte på EM 02. Sverige vann det på hemmaplan. Vi var i Skandinavien och tittade Sverige mot Tjeckien var det. Då, jag tror det är en till där, ja, precis. Här är den. Wislander. Jag tror vi köpte... Ja, det stod under. Jag tror att både jag och bror köpte varsin där. Sverige vann finalen sen i en rafflande förlängning. Ligger faktiskt på YouTube.
hela den matchen mot Tyskland. Fan, det hade jag helt glömt bort. Nu kommer jag ihåg den. Jari Littmannen i Ajax bortaställ. Är det här. Gissningsvis sent 90-tal, va? Han lämnade Ajax 99 och sen tillbaka där 02-04. Men den här är äldre än så. Jag tror att det här är från hans första session. Utan att veta. Men 97-98 där någonstans. Tror jag att den är från Jari. Och den här, ja, just det. Den här tyckte jag var rolig för att det här är Real Madrid tröja med gamla Ronaldo. I tröja nummer 11. Han hade ju faktiskt det första året, eller om det var ett halvår, jag vet inte, jag minns inte. Men här är de firade 100-årsjubileum här. Som är från 2002. Om ni ser det där, va? Så är det 100-årsjubileum tröjan. Det är ju inte ett original här på något sätt. Men det var ju tröja nummer 11 i alla fall. Så där var man tidigt ute innan han bytte till nummer 9. Fina var Ronaldo. Otrolig spelare. Otrolig spelare. Vad är det här? Ja, just det, den här. Det här är när jävla... När Henke Larsson spelade i Man United så dök den här upp. The United Super Swede. Det är ju ingen matchtröja på något sätt, men jävla tjockt material. Det var när han var där 2007. Ja, den har också hängt med. Ja, men titta, här är den ju! Titta här! Tyvärr ingen logga, men det här är Vetlanda FF. Min moderklubb. Som ligger mig oerhört varmt om hjärtat, spelar det där mellan 99 och 2011. Och det här fick vi inför någon säsong där vi skulle... Ja, vi skulle ha våra fasta nummer och namn på tröjorna, och det var stort som fan, kommer jag ihåg. Så att den här tröjan har jag vunnit Elitfönstercup i Lenhovda med. Satt en straff mot min gode vän Filip. Han kastade sig åt fel håll och vi vann den finalen. Klassiker. Mycket fin. Filip stod alltså i det andra laget som heter Vetlanda GIF. Då ska vi se, det är inte så många kvar nu. Men vi har sparat godbitarna till det absolut sista, det kan jag lova. För att det här är Liverpool 2004-2005. Och vem är det då som är på ryggen, tänker ni? Det är givetvis Luis Garcia. Inga konstigheter. En av mina absoluta favoriter. Jag höll ganska hårt på Liverpool där de åren 04 till... Vad kan vi vara på? 2011 kanske, där någonstans. Sen tappade jag helt, jag vet inte. Jo, det var mycket på grund av en kille som kommer här alldeles strax. Men den här är ju... ja, den är ganska lik den av... Det här, apropå siffror. När Premier League hade det här. Det här typsnittet på sina tröjor. Och så de här lejonet längst ner här. Med hela den loggan. Fan, vad snyggt det var. Jag tänker på Bolton och Charlton och sådana här lag när jag ser dem här, tror jag. Eller när jag ser de numren. Tjusigt, tror jag. Fyra stycken kvar har vi. Och det här är en favorit. Det här är 2001. Året då Roma inte vinner ligan, för det året efter, va? Jag var tvungen att kolla upp det nollet. Men i alla fall, det här är ju en kappatröja. Som, som jag har på mig nu också. Men den här är ju jävligt fräsch och snygg och sådär. Jag vet inte fan om den inte är köpt på... I alla fall, de tryckte... pappa såg till att han tryckte mitt efternamn på. Och det... Alltså, jag var 8 år gammal och det här var inte särskilt vanligt. Jag tror aldrig jag hade sett det faktiskt, att man kunde trycka sina egna. Jag visste inte ens att det fanns. Så när han kom med den... Bara, jo, jag köpte en tröja till det när han var någonstans. Och så bara... Fast, vem fan är Karlsson, tänkte jag. Finns det någon världsspelare? Jag tänkte på IFK Göteborgs gamla Per Karlsson, Wimbledon. Det är typ den enda jag känner till som heter Karlsson. Men varför skulle jag vilja ha honom för? Men det var jävligt häftigt, faktiskt. Väldigt häftigt då. Och den här användes mycket flitigt också. En av mina absoluta favoriter, på alla sätt och vis. Vi avslutar med mina tre favoriter. Det är två kvar. Nu ska vi se. Nej, det är tre kvar. För att här kommer också en jag är mycket stolt över. Köpt i Liverpool, på den tiden jag höll som mest på dem. Och... även den med mitt namn då tryckt på. Den här får jag på mig också. Det är medium. Och när vi ändå pratar om Liverpool så är det en jag är oerhört stolt över att ha. Jag är inte riktigt säker på när den här är ifrån. Jag är inte helt hundra varför det står så här, om det är något sponsoravtal eller någonting. Men det står i alla fall 2002 eller 02 på den här. Och jag vet inte, den har någon form av sån här grej som gör att den är... Och den här är ditsydd också, så den är inte helt off i alla fall vad gäller äkthet och sådär. Men det här i alla fall, som jag är mycket stolt över, pappa återigen, som har köpt den här. Englands landslagströja med Steven. Och det här var innan han var riktigt etablerad. Han missade väl VM 02.
för att han var skadad. Då var han 22 och han gjorde sin första landskamp några år innan där. Det var 2000 han debuterade och den här är från 2002. Så det här var ju någonstans ändå innan han slog igenom. Det var inte Beckham eller Scholes eller Owen rent av. Men det är i alla fall en väldigt fräsch tröja som jag vet att jag gärna hade in och ut. Och anledningen till det kommer jag ihåg var för att den här grejen tyckte jag var mycket snyggare än det engelska emblemet. Så att jag lirade med den så här istället. Det var inte så dumt. Det är jag stolt över också. Men då har vi då en tröja som ligger mig extra varmt om hjärtat. För jag hade hela stället till den nämligen. Eller både shorts och strumpor. Och här är shortsen. Det är alltså Fulham vi har att göra med. Och strumporna vet inte vad de har tagit vägen. Men det här är nog den tröja jag har använt allra mest. Den är köpt på Craven Cottage. Inte under matchdagen. Utan den är köpt i deras shop som de hade där ute. 2001 gissar jag på. Att den är ifrån Fulham. Jag tycker dels att den är snygg. För att vara en svartvit tröja. Så tycker jag den är snygg. Men en av mina absoluta favoriter är på ryggen. Luisa. När han spelade i Fulham. Innan han gick till United och innan han gick till Everton. Så spelade han i Fulham. Och var en av mina absoluta favoriter tidigt 2000-tal. Jag älskade Luisa. Jag tyckte att han var så himla bra i ett lag som jag sympatiserade med lite grann. Inte så mycket som Liverpool, men då var jag ju alltså 8 när jag fick den. Så den ligger mig oerhört varmt om hjärtat. Kanske min absoluta favorit utav alla de här. Just för att den är köpt på Fulhams arena med en spelare i Premier League som var väldigt bra. Men som typ ingen visste vem det var. Jag kommer ihåg när jag kom till träningen, eller kommer ihåg men jag har fått det återberättat för mig. Att när jag kom till träningarna med den så undrade folk vem fan är det där ungefär. Och någon hade ju så här Ronaldo, Rivaldo och sådana där spelare. Jag kom med Luisa. För att jag tyckte det var roligare. Så var det med den här saken. Det var en himla rolig video det här tycker jag. Jag vet inte hur många vi hann gå igenom här. Men det blev några stycken i alla fall. Kul att ni ville vara med. Och jag ska se vad de här ska packas ner nästa gång. Det var väldigt kul att ni kollade i alla fall. Ge klippet en tumme upp om ni tyckte det var kul. Gör inte det om ni inte tyckte det var kul. Och prenumerera på kanalen om ni vill det. FIFA 13-serien håller vi igång med. Fram till början på november ungefär. Slutet på oktober någonstans kommer vi att slutföra det. Och i övrigt så kanske det kommer lite mer fotbollsvideos relaterat. Vi får se lite hur det ser ut med min tid och så vidare. Det var himla roligt det här måste jag säga. Det var en ynnest att få sitta med de här kompisarna igen som jag har spenderat väldigt mycket tid med. När jag har spelat fotboll. Dels med organiserade träningar och med mig själv. Så ni får ta hand om varandra. Och så hörs vi säkert någon annan gång. Ha det gött!